slagfältet är nu ett annat. Autobots och Decepticons stormar fram genom rymden för att möta den största ondska någon Transformer någonsin drabbat samman med. Man har inlett Unicron-striderna. Galvatron! Du har inte vad som krävs för att leda Decepticons. Du är inget jämfört med den stora Unicron. Du ska få ångra det här. Efter honom! Sänd ut våra bästa spårare. Han får inte komma undan! Snart är Unicron vår ledare. Transformers. Hitta honom nu. Om det är så det sista ni gör. Jag vill ha Thrust. För honom till mig. Han ska få betala för sitt förräderi och sitt intrigerande. Han ska få betala. Din inkompetenta kluns, du tappar bort honom. Det var inte mitt fel, sir. Tystnad. Varför är jag alltid omgiven av förrädare och värdelösa dårar som du? Du ska hitta Thrust för att hitta honom omedelbart. Det finns en passage här också. Vad är det här för underjordisk ställe? Det är ju rena labyrinten. Jag antar att Thrust måste ha känt till att det var lätt att gömma sig här. Det var förmodligen därför han flydde hit. Det kanske finns en utgång, ett rum eller något sånt längre fram. Vi måste försöka hitta Thrust innan han försvinner igen. Det ger oss definitivt en vink om Unicrons förehavanden. Just nu sprider vi befälhavarens order. Men det kommer att ta lite tid att övertyga dem om situationen. Än så länge har bara hälften av trupperna dragit sig tillbaka från området. Det kommer inte att bli enkelt. Jobba så fort ni kan. Om vi inte passar oss, rusar vi rakt i armarna på fienden. Uppfattat! Så hur ser det ut i sektor 48 just nu? Reträtt! Kom igen! Ni måste skoja! Har ni någon aning om vad vi har fått offra för att försvara det här stället? Uppoffringar eller inte, en order är en order! Jaha du! Men alla de order vi fått fram tills nu då? Som vi har följt till punkt och pricka? Hur många soldater tror du vi har offrat för att försvara det här fästet mot Decepticons? Och nu pratar du om reträtt! Du vill att vi ska lämna över det här stället till fienden? Alla strider vi har utkämpat var förgäves! Kan någon förklara vipsen med det, va? Det är en order från Optimus. Från befälhavaren själv. Dumt! Autobots! Plocka ihop era grejer, vi ska göra reträtt! Ta med all utrustning, vi sticker nu! Det här är ju löjligt. Hallå? Är det någon där? Du, Red! Är det du som är här? Hej, Carlos! Vad håller du på med, Red? Vi är mitt i striden och du tar en dusch! Ja, jag tänkte jag skulle passa på när det var lite lugnare. Det kanske du också skulle göra. Försöker du säga att jag luktar illa, eller? Nej, kom igen, Carlos. Jag skojar bara. Du luktar inte så illa. Du, vad är det? Otroligt. Det låter som om striderna har slutat nu. Ja, det är för att Optimus beordrade Autobots att retirera medan du stod i duschen. Jaha. Verkar som om vi kommer att möta Unicron snart. Vi tar hand om honom på nolltid. Sen åker vi hem igen. Antar det. Om vi inte hade mött Highwire och de andra i den där grottan så hade vi aldrig kommit så här långt hemifrån. Vi skulle ha gått till skolan precis som alla andra utan att ha en aning om vad som har hänt här ute. Kom igen, du blev inte sur på mig nu, va? Det är inte det, Carlos. Vad är det då? Jag vet inte, Carlos. Tror du att det var en tillfällighet att vi träffade Highwire och de andra? Men vad snackar de om? Det är klart det var en tillfällighet. Och alla de andra minikons. Jag menar, var det också bara en ren slump? Hallå? Du tror inte att de kom hela vägen till jorden med vilje? Lägg av nu! Ja, de har väntat på oss hela tiden. Va? Kom igen nu, Rad. Menar du alltså att minikons åkte hela vägen till jorden bara för att träffa oss? Det är precis det jag försöker säga. Vad, är du galen eller? Jag har gått och funderat på det här ett tag.
Jag har en märklig känsla av att jag någon gång på något sätt träffat Highwire förut. För mycket länge sedan. Jag vet att det låter urflippat. Nej, men kom igen, det var det dummaste jag någonsin har hört. Minikon slog ju dvala i miljoner år. Hur kunde vi ha träffat dem före det? Jag menar, människan fanns ju inte ens då, eller hur? Ja, du har nog rätt. Så har ni fått upp något spår på Frosten? Galvatron, sir! Vad är det? Autobot-trupperna drar sig tillbaka. Det kan vara en fälla. Men om vi ska gå till attack så är det dags, sir. Din dåre! Jag bryr mig inte om sådana obetydliga saker. Sätt in alla resurser på att fånga in Frost! Ja, självklart. Jag ber om ursäkt, sir. Varför, Optimus, slösar du bort min tid med sånt här nonsens? Just det. Frost har förrått Galvatron och hans mandar hela tiden. Och när han avslöjades flydde han med både Requiem-kanonen och Skybomb-skölden. Efter det gick Thrust under jorden. Vi försöker spåra honom. Han är knappast en ofarlig förrädare. Nej, jag är rätt säker på att han samarbetar både med Sideways och Unicorn. Va? Det är ju Wheeljack! Ingen fara. Han har varit på vår sida ett tag nu. Jag hoppas du har rätt. Vi tror att de underjordiska gångarna kan ge oss ledtrådar om Unicorn och Thrust. Jag känner igen platsen. Va? Det kan vara någon slags fälla. Var vaksamma på allt. Uppfattat. Highwire, du sa att du kände igen stället. Var är det? Vi skapades på den platsen. Va? Du kommer inte undan, Frost. Du, var försiktig, Hotshot. Jag tappade nästan taget här borta. Ja, det är lugnt. Nej, Hotshot! Ställe. Hej, Hotshot! Ah? Är du okej, kompis? Jag antar att jag inte var uppmärksam. Vad är det med det här stället? Det är ganska läskigt, eller hur? Ja, verkligen. Det är ingen övergiven soptip, den saken är säker. Mer som en kyrkogård. Märkligt. Det här verkar vara smält och organiskt. Vem kunde ana att det fanns ett sånt här ställe på Cybertron? Vänta lite, tror du Unicorn ligger bakom alltihop? Nu går vi vidare, Wheeljack. Vi kommer att få stora problem om vi inte hittar Thrust. Nej, jag tror inte vi kommer att hitta Thrust här nere. Vi hänger kvar ett tag, sen sticker vi. Jag tror de gick. Jag är orolig. Vi kanske skulle ha sagt någonting till Optimus och de andra innan vi stack. Jag vet inte. Här kryllar ju utav Decepticons. Optimus skulle krevera om han visste att vi var här. Du, Alexis. Jag vet att det är farligt, men jag måste kolla in de där tunnlarna. Det är något där nere, under jorden. Jag tror att när vi får reda på vad det är så förstår vi nog också varför vi kom till Cybertron. Okej, Red. Sideways! Sideways, är du där? Kan du höra mig, Sideways? Jag har förrått Galvatron och jag har Requiem-kanonen och Skyboom-skölden med mig. Ja, så där är du. Här är det! Kolla in storleken på det där hålet. Det är så mörkt, jag ser ingenting. Du, Highwire! Är det här du sa att du blev skapad? Highwire! Vet du vart du är på väg? Det verkar som de är på väg åt samma håll, som i Frans! Men varför inte försöka ta sig fram till Hotshot, Brad? Ja, bra tänk, Carlos! Så, Frost, vad har du för planer? Den oinskränkta makten! Den oinskränkta makten? Ja!
Unicron och jag ska härska tillsammans. Du och Unicron. Det är inte för sent att ansluta sig till oss, Starscream. Om du jobbar åt oss, ja, vem vet, du kanske blir den största Decepticon man sett. Eller vill du hellre slåss och dö förgäves? Inbillar dig inget, din värdelösa plåtburk. Jag slåss hellre och dör än följer sådana som du och Unicron. Jag blir så besviken. Ja, ja, skyll dig själv. Starscream! Huh? Alexis! Vad har vi här då? Det är Thrust! Backa inte! Så, ni kom hela vägen hit. Så modigt av er, mina små vänner. Låt mig visa min uppskattning. Jag hoppas ni gillar det, ungar. Gör det inte! Tillbaks! God morgon, Rad. Jag hoppas att du har drömt sött. Perfekt timing. Vi kommer fram till vårt nya hem när som helst nu. Vadå vårt nya hem? Vad hände med Starscream och Highwire, pappa? Vakna nu, Sämtuta. Du hade en mardröm. Var inte orolig. Det var bara en dröm. En dröm? Men, titta! Det där berget. Ja, det är en stor antenn, eller hur, Rad? Den fångar upp radiovågor från yttre rymden. Från yttre rymden? Rad! Rad! Vakna, Rad! Var är vi? Hotshot! Hotshot! Carlos, nej! Hotshot, är det okej? Hotshot, vad hände? Vem där? Är det en minikon? Va? Vad menar du? Det är jag, Carlos! Ser du inte det? Vem är du? Du träffade oss på jorden! Du måste komma ihåg oss, Hotshot! Vad är jorden? Planeten Jorden! Långt, långt från planeten Cybertron! Du kom dit med din befälhavare, Optimus Prime och Autobots! Vad babblar ni om? Jag har aldrig lämnat planeten Cybertron. Jag har alltid varit på den här planeten, ända sedan jag blev skapad. Det var bara en fälla, det är allt. Jag blev förrådd av dem. Något är fel här. Det är något som inte stämmer. Vem kunde tro att Minicon skapades av Unicron-celler? Det här låter inte klokt! Vad är det som har hänt med Hotshot? Vad han råkar ut för? Vad är det? Jag vet inte vad ni snackar om. Men ni gör nog bäst i att sticka härifrån, annars blir ni fast där tillsammans med mig. Se er omkring. Optimus! Red Alert! Cyclonus! Det här är bara för mycket! Kolla där! Till och med Galvatron är här. Och hans Decepticon-armé är också här. Just en snygg utveckling. Det sades en gång att vi kunde utnyttja dem. Men de som blev utnyttjade var vi. Vem utnyttjar vem? Vi fattar inte vad du pratar om! På något sätt har vi rest tillbaka i tiden. Miljontals år bakåt, innan vi träffar Highwire eller någon av Transformers. Unicron!
Aldrig! Det tror jag inte för ett ögonblick! Det här kan inte vara sant! Det här händer inte! Alltså, säg att det här inte händer! De kan inte vara en del av Unicron! Va? Tror ni att de är Unicron-celler? Va? Highwire! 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 Det är jag! Du, Red! Ser ut som de ska ge sig in i striden nu. Ja? Jag fattar ingenting. De ska ju vara så fridfulla. Så varför ska de ge sig ut och kriga? Ut och kriga? Nej, Red! Highwire! Vänta! Vad är det? Känner du inte igen mig? Lyssna på mig! Ni måste fly till jorden! Vi väntar på er där! Ni måste lämna planeten, Highwire! Highwire? Highwire! Okej! Okay, Highwire är coolast av dem alla! Kör hårt, kompis! Det här är farväl! Tack, Starscream. Vänta, Starscream! Highwire! Ja, Red! Vi träffades för mycket länge sedan. Det var ingen dröm trots allt. Tack för all din vänlighet, Red. Det var fullständigt utflippat. På något sätt reste vi tillbaka i tiden, där vi såg hur Minicons blev skapade. Det var ingen tillfällighet att vi träffades på jorden. Det var meningen. De hade utkämpat många hårda slag, och när allting gick dem emot, mindes de mina ord. Och så gav sig Minicons av mot jorden för att möta oss i framtiden och bli befriade från Unicron. Hallå! Är alla okej? Ja, det är Hotshot! Är du okej? Jag har varit så orolig för dig. Lägg av. Men vad är det med honom då? Vem vet? Så
Så du menar att Minicons är Unicrons celler? Nej, omöjligt! Ingen ville tro att det var sant. Men det var det. Vi hade varit i det förflutna och sett den ofattbara sanningen med egna ögon.